Friday morning, and I'm on my way to my third winter hack with Sita. It's a little less cold and a little less snow than last time. So, seems to still be a very beautiful day ahead, which is good. Hej alla pojkarna. Stora killen, lilla killen. Hej gud. Oh, someone is peeing. Hej gandur. Kan vi gå sen till fisa mat? Hej lilla skruttis. Hej, får jag ta ut i din mun? Hej. Hej. Hej skruttis. Kommer det någon? Kommer det någon? Ja. Det är gott. Det är gott, gumman. Det är gott. Ho. Duktig tjej. Är duktig tjej. Ja, du är duktig tjej. Ja. Ho. Mycket för idag. Tack så mycket för idag, hjärtat. Ja, lilla sötfluffen. Ja, är du duktig tjej? Ja, du är så duktig nu. Tack så mycket. Hej då. Hej då, tjejen.